Ja, det är Jesu lilla lamm jag är, sjöng vi om. Hans ögonsten. Och förra söndagen då hörde vi om första delen av Jesus och den samaritiska kvinnan. Och han hade henne kär. Och så måste han gå dit för att hon skulle få höra. Och så har Jesus kommit hit idag för att tala till dig och till mig. För han vill tala till dig och till mig precis som han vill tala till kvinnan där vid Sykars brunn. För Jesus har sagt att två eller tre är församlade i mitt namn. Där är jag mitt ibland er. Vi knäpper händer och ber. Tack Jesus att du är här idag. Och tack att du vill tala till oss. Det som du vet att vi behöver höra var och en. Liten eller stor, ung eller gammal. Och så vill du lägga ditt ord in i våra hjärtan. Så ber vi att du ville göra oss stilla inför dig. Så att vi kan höra det du vill säga. Och vi ber också om att du vill öppna vårt hjärta. Som du öppnade kvinnans hjärta där vid brunnen. Och där i staden. Som vi ska höra om nu. I Jesu namn. Amen. Vi ska fortsätta att läsa texten där från Johannes 4. Och från vers 27. Och vi läser i Jesu namn. Just då kom hans lärjungar. Och de blev förvånade över att han talade med en kvinna. Men ingen frågade vad han ville henne eller varför han talade med henne. Kvinnan lät sin kruka stå och gick in i staden och sa till folket: kom och se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort. Han kanske är Messias. Då gick de ut ur staden och kom till honom. Under tiden bad lärjungarna honom: rabbi, ät. Men han sa till dem: jag har mat att äta som ni inte känner till. Lärjungarna sa till varandra: inte kan väl någon ha kommit med mat till honom? Jesus sa: min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Säger ni inte att det ännu är 4 månader kvar till skörden? Men se, jag säger er, lyft blicken och se hur fälten har vitnat till skörd. Redan nu får den som skördar sin lön. Han samlar in frukt till evigt liv. Så att den som sår och den som skördar kan glädja sig på samma gång. Ändå är det ordet sant att en sår och en annan skördar. Jag har sänt er att skörda där ni inte har arbetat. Andra har arbetat och ni har gått in i deras arbete. Många samariter från den staden kom till tro på honom genom kvinnans ord då hon vittnade: han har sagt mig allt vad jag har gjort. När samariterna kom till honom bad att han skulle stanna kvar hos dem, och han stannade där 2 dagar. Och många fler kom till tro på grund av hans ord. Och de sa till kvinnan: nu tror vi inte längre bara för dina ords skull. Vi har själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. Amen. Förra söndagen då hörde vi om hur Jesus uppenbarade sig för kvinnan vid Sykars brunn. Och uppenbara, det ordet, om vi ska förklara det lite grann, uppenbara är kanske inget ord som vi använder så där i vardags. Men ni kanske har läst i Kalle Anka. Och då kan det ibland vara så att farbror Joakim har gjort en staty. Och så har han täckt över den med ett skynke. Och så har man fäst ett snöre där. Ner så. Och så står Kalle och så tar han av snöret där. Och sen när snöret går av så flyger skynket upp och så ser man statyn. Då har statyn blivit uppenbarad. Statyn fanns ju där innan. Men man kunde inte se vad det var för någonting förrän skynket togs bort.
Jesus, han är världens frälsare. Men över våra ögon ligger det som ett skynke när vi föds. Vi ser inte det. Och så måste inte Kalle Anka komma och skära, men Guds ord kommer. Och så tar det bort skynket så att vi kan se. Och därför är det allra viktigaste i hela livet. Det är inte mat. Man kan klara sig utan mat i 3 veckor. Och det är inte vatten. Man kan klara sig utan vatten i 3 dagar. Det är inte ens luft. Man kan klara sig utan luft i 3 minuter. Men det viktigaste är Guds ord. Det viktigaste är Guds ord. För det eviga livet. Och när Jesus sa, jag är. Då säger han med det att jag är Gud. Ni kanske kommer ihåg när Mose var vid den brinnande busken. Vi ska slå upp och läsa där från andra Mosebok 3:13. Då brinnande busken. Och så talar Gud och säger. Då sa Mose till Gud. När jag kommer till Israels barn och säger till dem. Era fäders Gud har sänt mig till er. Och de frågar mig. Vad är hans namn? Vad ska jag då svara dem? Gud sa till Mose. Jag är den jag är. Och han sa vidare. Så ska du säga till Israels barn. Jag är. Har sänt mig till er. Och detta ska vara mitt namn för evigt. Och så ska man kalla mig från släkte till släkte. Jag är det som talar med dig. Han säger, det är jag som mötte Moses där vid den brinnande busken. Jag är Gud. Flera tusen år sedan. Det är ingen vanlig människa. Nej, det är Gud och människan. Och så står det, just då kom lärjungarna tillbaka. Vilken tillfällighet kan vi säga då. Om vi ska använda förra söndagens uttryck. Typiskt. Typiskt att de skulle komma just då. Och förstöra allt vad Jesus liksom hade byggt upp. Typiskt att de kom och störde den helige andes verk. Men Jesus, han hade genom sina ord fått uppenbara, han hade fått dra undan täcket som kunde se. Och så var det 2 saker han hade fått se. 2 saker hade han fått se som inte lämnade henne oberörd. Det ena var att hon hade fått se att han som stod framför henne, det var Gud. Det var Jesus själv. Det var han som hon hade fått löfte om att Gud själv ska komma och frälsa. Och den andra saken hon hade fått se, det var att hon var en syndare. Hon hade fått se. Jesus hade profeterat för henne att hon hade haft 5 män. Och den hon hade nu, det var inte hennes. Och så tror hon att Jesus är syndares frälsare. Hon tror att hon är en syndare som behöver Jesus. Och det vittnar hon också för de andra i staden. Kom och se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort. Det är kanske inte så du skulle gå och berätta för dina klasskompisar eller jobbakompisar om Jesus. Jesus har visat mig allt vad det finns för ont här inne. Och jag har gjort det och det och det och syndat emot Gud. Det var ju ingen vacker bild hon la fram om sig själv. Men det spelar ingen roll för henne.
om hon varit en syndare. För hon har mött syndares frälsare. Jesus är den som förlåter synder. Ja, han kastar dem bakom sin rygg. I glömskans djupa hav där de inte syns mer. Ja, vi vet ju att de hamnade på Jesus synderna. Och han bar dem upp på korset. Hon har mött Messias. Gud som ska frälsa sitt folk från deras synder. Under tiden kvinnan samtalar med dem i stan så talar Jesus och lärjungarna med varann. Lärjungarna säger att nu får du äta, Jesus. Men Jesus sa att jag har mat som ni inte känner till. Vem har kommit med mat till honom, tänker de. Men det var inte den maten han pratade om. Min mat att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Guds vilja är att frälsa syndare genom Jesus. Men för att göra det så kan Gud inte göra som vi hör om en del gör. Ah, det var inte så farligt, vi pratar inte mer om det. Och så är det borta. Men nej. När synden skulle tas bort ifrån dig, synderna i ditt hjärta, synderna i dina tankar och i dina händer, i ditt liv. Det du bråkade med någon annan och sa de här orden som gjorde så ledsen. Eller det du tog kanske. Eller när du inte ville lyda mamma eller pappa. Eller när du missbrukade Guds namn. Eller satte annat högre. Så tog Gud det och så la han det på Jesus. Och så bar Jesus upp det på korset och betalade allt sammans. Det står att många samariter kom till tro på Jesus genom kvinnans ord. Men det slutar inte med det. De går också ut till Jesus för att möta honom själv. Och de ber honom stanna kvar hos oss. Och många fler kom till tro på grund av hans ord. Och så säger de, nu tror vi inte längre bara för dina ords skull. Vi har själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. Och kanske sitter du här idag som är som samariterna i staden. Du har en mamma eller pappa som har berättat för dig om Jesus som deras frälsare från sina synder. Och så tror du att det är sant för mamma eller pappa har sagt det. Och det är ju bra. Men ännu bättre är det när Jesus själv får lägga det in i ditt hjärta. När du tror får komma till Jesus och tror det genom hans ord. Så att du kan säga, nu har jag själv mött Jesus och jag vet att han är min frälsare. Amen. Ja, vi ska fortsätta med kvinnan med psykisk bön del 2 kan vi säga. Och det kan ju bli någon upprepning och det skadar kanske inte att vi får det på det vi hörde vid inledningen. Vi slutade förra söndagen med att kvinnan med psykisk bön sa, jag vet att Messias kommer. När han kommer ska han förkunna oss allt. Och det var då som vi hörde Jesus sa att jag är den som talar med dig, Guds namnet. Nu står det ju inte så folkbibeln, för de har gjort bättre svenska av det dessvärre, så de har skrivit att det är jag som talar med dig, och då tappar man ju det här. Men det står egentligen jag är den som talar till dig. Och då börjar hon ana sanningen. Ett ljus börjar falla över det han har sagt henne i samtalet. Och plötsligt blir hon seende och förstår att nu ska hon göra någonting helt annat än att hämta vatten. Hon har fått sin törst släckt. Den törst som alla människor har. Människan är ju skapad till gemenskap med Gud. Hon har den så är hon inte hel. Augustinus han sa det ju så att människans hjärta är oroligt tills det finner vila i Gud. Så var det så att hon som bara gick för att hämta vatten som vanligt en dag.
så fann hon, som så många människor har gjort, så oväntat, så mycket mer än hon hade tänkt och visst om. Nu kan ju någon säga att det där låter ju bra, men hur var det sen i vardagen då? Ja, vi får aldrig livet till som vi skulle. Det gäller också trons nya liv. I en värld full av ofullkomlighet, där vi själva är de mest ofullkomliga av allt. Där blir också livet med Gud ofullkomligt. Av den orsaken att det ska levas av människor, hos vilka anden är villig, men köttet är svagt, eller omvänt. Trons liv är inte något liv i molnen. Åh nej, livet med sitt stök och slitage väntar. Vattenkrukan väntar. Men inne i oss har det skett någonting. Och därmed gör det inte något att allt annat är som förr. För det dagliga livet är ju som förr. Kampen för tillvaron, besvikelserna, nederlagen, synden som ligger på lur vid dörren och far i strupen på oss. Vi är fortfarande i världen. Och ändå är det annorlunda. När vi nästa dag kommer till brunnen med vår tomma kruka så är det likväl annorlunda. Han är där. Guds gåva är där. Ny förlåtelse, ny kraft. Pröva igen, säger han. Gå med frid, din tro har frälst dig. Och så går vi med frid som övergår allt förstånd. Så är det var gång. Här är vi vid saken att mötet med Jesus förändrar själva livskursen. Men vi får vända tillbaka till texten. Lärjungarna kom ju tillbaka. De har uträttat sitt ärende. De hade mat med sig till sin trötte och utsvultne mästare. Men de blir storligen förvånade, förstår vi. Jesus talar med en kvinna och dessutom med en samaritisk kvinna. Kvinnan har, som vi sa förra söndagen, inte stort värde på den tiden. Rabbinerna sa att du ska aldrig ens tala med en kvinna på gatan. Inte ens om hon är din egen hustru. Och så en hatad samaritansk kvinna. Men samtidigt förstår vi någonting av avståndet mellan Jesus och hans lärjungar. Även om de var hans lärjungar. De älskade Jesus så mycket så de trodde de kunde dö med honom. Så frågar ingen av dem varför han talar med henne. Så är det även om det är gemenskap mellan Gud och människor. Så är det alltid ett avstånd. För Gud är Gud. Han är den helige. Kvinnan hon lät sin vattenkruka stå. Johannes han kom ihåg det. För de kom just tillbaka. Han såg kanske hur kvinnans ansiktsuttryck förändrades. Det blev liksom upplyst inifrån av ett jubel som gjorde ögonen stora. Som när Maria Magdalena kände igen Jesus efter uppståndelsen. Kan du se, hon sitter där och gråter. Tårarna rinner i ansiktet. Men så känner hon igen Jesus. Hur liksom glädjen strålar genom tårarna när hon ser att Jesus lever. Han som hon trodde var död och borta för alltid. Och Johannes han iakttog hur vattenkrukan gled ner från hennes huvud eller höft ner på jorden. Som när en börda glider från en människa. Jesus hade ju sagt henne allt hon hade gjort. Och därför visste hon vad hon nu skulle göra. Hon blev stannad. Vad ska jag göra med mitt liv? Hon lät vattenkrukan stå. Se, här är ditt liv. Lägg din hand i min. I framtiden ska du fullborda ditt liv. Och vad svarar du? Ja eller nej? Gå och arbeta i min vingård. Och det märkliga är att det yttre. Det behöver inte vara så stor skillnad. Det behöver inte förändras så mycket. Måste hon inte senare gå till brunnen och hämta vatten lika väl? Krukan kunde ju inte bli stående där till evig tid. Nej, och ändå är hennes liv från den stunden ett svar på ett erbjudande från Gud. Ni ska bli i den kallelsen ni var när ni kom till tro, säger aposteln. Men det blev en förändring. Det var en husmor som beskrev det så. Det är så märkligt. Jag begriper det inte själv. Jag gör precis detsamma som förr. Men det är ändå någonting annat. Varför är det det? Jo, för hon var en annan själv. Efter mötet med Jesus. Kvinnan hon kom till brunnen som en utsändning från det meningslösa. Och så gick hon därifrån som en utsänd från det meningsfulla. Efter detta blev hennes dagar ett nytt byggverk.
också när hon gick till brunnen för att hämta vatten. Hon lät vattenkrukan stå. Jag tänker på en annan som också gjorde det. Det var när Jesus tog vägen om Kiruna en gång på 1930-talet. Där bodde den kände skidåkaren Kiruna Lasse, olympisk guldmedaljör. Han hade sopat rent i skidspåren bland konkurrenterna. Men så tränade han nog lite för mycket, så fick han en liten svacka. Men så kom han tillbaka igen, starkare än någonsin. Ingen kunde hota honom. Guldmedaljerna väntade på rad. Men då ställde han plötsligt från sig vattenkrukan. Han ställde tävlingsskiden och gick. Han hade mött Messias. Han hade mött Jesus, som hade sagt honom allt han hade gjort. Allt. Vad var det han hade gjort då? Jo, det var hans högmod. Hans äresjuka i jakten på guldmedaljer som hade drivit honom hela livet. Men han hade fått en liten försmak av livet på den nya jorden och den nya himlen. Och mot det betyder guldmedaljer ingenting. Han slutade tävla. En enig tidningspress skrev att det var den största förlust som svensk skidsport någon gång har gjort. Men för Kiruna Lasse var det inte en förlust. Det var den högsta vinsten. Han lät tävlingsskidorna stå. Är det något som du ska låta stå? Låta stå där vid brunnen hos Jesus. När han har sagt dig allt du har gjort. Är det något tv-program du ska sluta titta på? Är det något du inte ska se på internet? Eller är det något annat du ska låta stå? När Jesus har sagt dig allt. Man kan läsa om Kiruna Lasse. Det finns en bok ute i bokskåpet som heter Frestelsens berg. Där är hans historia berättad. Men vet vi nu hur det sen gick med den här kvinnan då? Nej. Var hon efter några veckor tillbaka i gamla spår med en 8:e och 9:e man innan hon hade löpt linan ut? Nej, av de vinkande vi får förstår vi att hon gick inte tillbaka till sitt gamla liv. Hon var nog inte i stånd till det. Den som tror på mig håller mina bud, säger Jesus. Hon hade fått se för mycket, veta för mycket, både om sig själv och om Jesus. Jesus, han gjorde något mycket sällsynt med den här kvinnan. Han avslöjade sin gudoms hemlighet. Det var inte något han brukade göra. Och då förstår hon. Nej, kanske inte. Hon bara gör. Hon sätter ner vattenkrukan. Det är många som satt ner vattenkrukan när de har mött Jesus. Och så kan du hitta dem kanske i köket i ett bönhus. Eller som jag hörde en natt när jag var på en plats så hade min säng i ett rum precis bredvid bönsalen, så hörde jag var att dammsugaren där inne. Det var samma person som var där var natt och dammsugde. Så det skulle vara fint till nästa dags möte där. Det var en som hade mött Jesus vid brunnen. Som hade fått en uppgift som nog ingen märkte. Jag tror inte det var någon som tänkte när vi gick in i bönsalen där nästa dag. Att det var rent och fint. Inget skräp längre. Men man skulle ha märkt om det saknades. Och det märkliga lite var att det var ju, om jag skulle gissa på vilken person som dammsugde där om nätterna, så hade jag verkligen gissat fel. Många är på arbetet, vad det nu är, eller i hemmet som förr, och likväl inte som förr. För man har mött Jesus, Messias, som har sagt en allt vad man har gjort. Nu var det ju, som vi kom ihåg, en del krummelur under det här samtalet med kvinnan. Men nu är vi framme vid det tillfälle när hon har förstått vem hon har framför sig och vad hon gör då. Hon tar ingen notis om lärjungarna. Hon tar inte ens någon notis ens om sin vattenkruka som hon har kommit för att hämta vatten med. Nu är det inte så betydelsefullt, för nu svämmar hennes hjärta över. Hon har funnit något som fler behöver. Något som inte minskar om fler får del av det. Om den delar på det himmelska arvet. Det växer istället, kan vi säga, om fler får del av det. Hon går tillbaka in i stan. Hon blir en kristig budbärarinna.
Och vi ska se lite hur klokt hon handlar, hur hon framställer saken. Hon säger ut till folket: kom och se en man som har sagt mig allt jag har gjort. Han kanske är Messias. Vad vill hon nu? Jo, hon har ett mål att föra människor till Jesus. Och vad ska hon göra då? Hur ska hon tala till människorna? Ska hon tala om deras synder? Ja, det vore nog inte så bra om hon kom och skulle tala med dem om deras synder. Alla känner ju henne och hennes liv. Utan hon beskriver bara att tala om sina synder. Hon ger ett vittnesbörd. Och många gånger finns det inte plats för något annat. Kom och se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort, säger hon. Ja, tänker nog folket, då har han sagt dig mycket. Men det är det hon säger. Nu kan vi ju tänka att Jesus har inte berättat alla detaljer i hennes liv och räknat upp allt. Och ändå så kände hon det så. Att han kände allt. Han hade sagt henne precis allt. Hon var känd av Jesus helt och fullt. Och det är ju det första vi behöver bli, kända av Jesus. Ingenting är en hemlighet längre. Allt är uppenbarat. Han känner mig, ändå går han inte sin väg. Det var inget misstag att han stannade och talade med mig. Det var hans mening, för han ville upprätta. Kom och se en man som har sagt mig allt jag har gjort. Hon föreskriver inte ens människorna vad de ska tro. Hon säger inte att han är säkert Messias. Jag tänker de hade haft svårt att böja sig för hennes anspråk. Utan hon ställer frågan till dem själva och besvara. Han kanske är Messias. Månne han är Messias. Ja, så kan det ju vara bra att ställa en fråga till människor istället för ett påstående ibland. Och inte heller försöker hon förbättra deras liv. Hon försöker bara få dem att komma till Jesus. Kom och se en man. Kan han vara den vi väntar på, den smorde? Men ni får själva komma och undersöka. Hon sa inte allt hon trodde. Får inte uppväcka motsägelse. Vi kan säga att hon fiskade lite på samma sätt som hennes herre. Hon hade varit läraktig. Och det ledde många att komma och se. Kanske en del trodde hon hade tagit fel. Andra trodde på henne. För det var en sån förändring med henne. Hon som gick efter vatten mitt på dagen får inte. Hon ville träffa en människa. Och så kom hon. Hon som var så föraktad. Kom och se en man som har sagt allt jag har gjort. Kom och se. Det var det första. Och det andra är: varför ska de komma? Jo, han kanske är Messias, frälsaren. Och så lägger hon ansvaret på dem själva. Ja, kommer du inte så kan jag inte hjälpa dig. Du måste använda ditt eget omdöme. Annars får du själv bära skulden. Men går du ska din personliga undersökning säkert leda till ett välsignat resultat. Ja, det är ju så. Vi kan försöka predika evangelium. Men vi kan inte gå i någon annan ställe till Jesus. Vi kan inbjuda och uppmana. Men jag kan inte gå till Jesus i någon annan ställe. För det är en personlig sak för var och en. Du måste själv komma. Du måste ändra ditt sinne. Du måste själv tro. Du måste fatta evigt liv för egen del. Du måste personligen frälsas. Så kvinnans uppmaning, den var god. Men hon bara inte hänvisa. Gå och se en man. Nej, hon säger kom. Kom och se en man som vill hon säga kom med mig. Jag ska gå med er och visa vägen. Ni kan inte tro att jag har sett honom nog. Att jag inte bryr mig om att gå dit mer. Nej, kom så går vi alla i sällskap. Ju mer jag sitter honom, ju mer vill jag se honom och beundra honom. Och vill inte någon gå så måste jag säga att jag är en syndare som du. Jag har inget annat hopp än Jesu blod. Kom, låt mig be med dig. Låt oss båda gå dit i sällskap till Jesus. Han hade uppenbarat kvinnan för henne själv, kan vi säga. Hon var känd av Jesus. Och han hade inte satt några säkerhetsplåster på samvetsåren. Han hade låtit ljuset falla över hennes liv. Ingen kan frälsas utan att komma till självkännedom. Ingen kan komma till himlen utan att få se sina synder i ljuset. Ingen kommer till himlen utan sinnesändring. Den som predikar något annat är en falsk profet,
som bara säger frid, frid, fast det inte är någon frid. Det måste komma en överbevisning om synd. Men det andra som måste komma, och som var hennes mål, det var att de även skulle lära känna Jesus. Han måste vara Messias, för han har uppenbarat sig själv för mig. För mig. Att vara känd av Kristus och känna Kristus som sin personliga frälsare. Han känner mig fullkomligt. Ändå vill han umgås med mig. Han måste vara Kristus. Och än mycket mer. Han har personligt umgåtts med mig. Och så säger hon, kom och se. Och då gick de ut ur stan och kom till honom. Under tiden kom ju lärjungarna tillbaka. De har lämnat en uttröttad vandrare, hungrig och törstig. Och nu kommer de till en Jesus som ser mätt och tillfreds ut. Har någon redan varit här med mat till honom? Jag har mat att äta som ni inte känner till. Min mat är att göra min himmelske fars vilja. Och vad är den? Jo, att alla människor ska omvända sig och få evigt liv. Och tänk, så stor är den viljan. Så den liksom tar bort hungern i kroppen för Jesus. Den maten är mer än all annan mat för honom. När vi läser den här berättelsen måste vi en gång för alla lämna den tanken att vi måste gråta och be för att göra Jesus villig och frälsa oss. Här ser vi hur den hungrige, utmattade frälsaren liksom kommer till nytt liv och ny kraft genom att förbarma sig över en syndare. Vi hör ju han säger, det är min mat. Han säger inte att det är min plikt, det var det väl också. Men det var hans livs stora uppgift att frälsa förtappade syndare. Men han säger, det är min mat. Han får, men han ger. Han har lust till barmhärtighet och inte till offer. Kvinnan, hon lockar människorna och de går och de får också ett möte med Jesus. Nu tror vi inte för vad du sa, nu har vi själva hört. Nu har de själva mött Messias. Först fick de en på avståndstro kan vi väl säga, när hon talar med dem. Men hennes önskan är att de ska möta Jesus själva. Och det är det som skulle vara vårt mål, att människor ska möta Jesus. Det är det mötet som kan frälsa människor. Bönen, låt mig få detta levande vatten. Har du fått levande vatten? Frälsningens vatten, det eviga livet. Har Jesus sagt till dig allt vad du har gjort och vad du är? Hon lät krukan stå. Låter vi krukan stå? Och Jesus, han ser ut över landskapet. Han ser inte som andra att det är 4 månader till skörden. Han ser att skördefälten vitnar redan. Och nu får den som skördar sin lön. Han samlar in frukt till evigt liv så att den som sår och den som skördar ska glädja sig tillsammans. Det ordet är sant att en sår och en är den som skördar. Så gjorde kvinnan sin uppgift. Hon hade redan som Jesus sin mat i att fullborda Guds vilja. Hon sådde. Och många kom och blev verkligen tagna, förstår vi. För de bad ju Jesus stanna hos oss. Och han stannade där i 2 dagar. Och många kom, fler kom till tro på grund av hans ord och sa till kvinnan, nu tror vi inte bara för dina ords skull. Vi har själva hört honom och vet att han är världens frälsare. Så blev det en väckelse i Sykar. Och all sann kristendom är väckelsekristendom. Det betyder att man vaknar upp ur sin andliga sömn. Ibland kan det ju ske häftigt. Vi kan bli häftigt väckta på morgonen. Ibland kan det vara våldsamt. Andra gånger mer stillsamt. Vi kan inte göra någon lag av det efter det har skett med oss själva som all. Men vi kan också säga att det är så lätt att somna igen. När man är sömnig. När man blir väckt. Man kan snosa lite. Bara blunda lite grann och så sover man igen. Vi behöver på det andliga planet ständigt leva i väckelse. Och en väckelse den börjar ofta just som det var i Sykar. Med en enda människa. Så blev den här samaritiska kvinnan den första. Och sen blev det som ringar på vattnet. När vi talar om väckelse, att vi vill det. Ja, det har nog ibland varit så att det liksom har kommit en stormvind och svept människor med sig.
Men det har nog oftare varit som i psyka. Omtanke om en enda människa har fått väckelse till följd. Så får vi lära oss att ta oss an de enskilda människorna av texten idag. Men om det nu är så att en väckelse ofta börjar med en människa, så kan den också lätt urarta genom en enda människa som drar uppmärksamheten till sig så Jesus blir skymd. Den här samaritiska kvinnan, hon kunde ju lätt blivit lite högmodig. Hon som blev upphov till den här väckelsen i Syka. Steget från den suckande publikanen som säger Gud förbarma dig över mig syndare och farisén som tackar Gud att han är lite bättre än andra, det är inte långt. Den här kvinnan som förut var föraktad, hon blir plötsligt ärad. Människor följer henne. Ja, då har nog själafienden ett tillfälle att vinna tillbaka vad han har förlorat. Men vi kan säga att Herren räddade henne ur faran, för folket i stan sa till henne att nu tror vi inte för dina ords skull, för vi har själva hört honom. Och så fick hon, precis som Johannes döparen, träda tillbaka. Andra har arbetat och ni har fått gå in i deras arbete, säger Jesus. Ingen arbetar i Guds rike om det gäller en enskild människas förnyelse eller uppväckelse eller en hel församlings, får säga att det här är mitt verk. Det kommer inte an på den som planterar eller den som vattnar, utan på Gud som ger växten, läser vi. För att bli till välsignelse måste då en väckelse ha Jesus som centrum. Det innebär att hans ord står i centrum, hela skriften som Guds ofelbara ord, rättesnöret och kraftkällan för alla. Jesus i centrum med sin rättfärdighet. När vi nu har blivit rättfärdiggjorda av tro har vi frid med Gud. Och hur går det till? Jo, den som inte håller sig till gärningar utan tror på den som gör den ogudaktiga rättfärdig, som har blivit utgiven för våra synder och uppväckt för vår rättfärdiggörelses skull. Vi är rättfärdiggörda av tro. Det är alltså vi som känner oss själva ogudaktiga och har all vår tröst bara hos honom som gör den ogudaktige rättfärdig. Vi som har blivit förtappade på allt vårt eget arbete med bättre ingångar och bön och helgelse och så bara har funnit all vår rättfärdighet i honom som har dött och uppstått för oss. Så han har blivit källan med det levande vattnet. Hon lät sin vattenkruka stå. Ja, vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du har omsorg om vår enskild människa. Du vill tala om för oss alla allt vad vi har gjort, allt vad vi är och allt vad du är. Så ber vi också Herre att du idag skulle stanna hos många människor som du stannade vid brunnen i Syka. Att än idag människor skulle få se att du är världens frälsare. Att du är Messias. Ja, så vill vi lämna oss och allt i dina händer, Herre. Amen.